Darwin, det är meningslöst. Internet har inget hjärta. Det är som ett pipskägg, helt gjort av ondska. Gumball, det finns ett hjärta som slår i allt. Jaså, zombies då? I allt utan det folk vars hjärta slutar slå. Maneter då? Okej, jag fattar. De är egentligen inte heller hjärtan, men det har alla andra. Advokater då? Spela bara in, är du snäll. Det finns ett hjärta som slår i allt som finns. Utom advokater, maneter och zombies. Se dig själv i spegeln, internet. Så tycker nog också att du är barnslig. Du lägger sombrer och så laser på en kille som ser ut att han fått en elchock. Du skrattar och tycker det är roligt, men är det verkligen det internet? Han är bara en kille med ett hjärta som ditt. Varför försöker du skämma ut honom? Det finns hjärta som slår i allt som finns. Och jag vet att du också har ett. Snälla internet, jag vet att du är bättre än så. Vad är det för fel på internet? Det här klippet är min 20 minuter lång. Nu räcker det! Sista droppen internet! Nu kommer jag! Jag ska cyberslakta dig, din usling! Tam. Kontrolloperatör till virtuell soldat inleder digital skanning. Skanning pågår. Börja dig på att äntra internet om 3, 2... Vad är det? Avbryt! Fru mamma hade rätt. Vi behöver inte ha en högupplöst scanner. Okej, glöm det. Vi får väl hitta internets adress och lösa det här ut i riktiga världen, antar jag. Larvar inte. Inte en liten sak. Inte en person. Ja, snubben. Kan du inte se skillnaden? Klantskalle.